37 år och barnlös, omgivningen kanske stänger in sig med sina nyfödda. Vem blir man då? Vem är man då? Vad händer med relationen till just de som har barn? Kan man bli lycklig utan barn? Eller rättare sagt, varför tror vi att barn är meningen med livet? Populära radiorösten, författaren och journalisten Hanna Hellquist, välkommen hit. Du skrev en krönika om det här och fick en faslig massa reaktioner. Ja, precis. Jag skrev en krönika om det, Idén Kultur, om att jag inte har några barn och att det är det jag går och funderar på nu ganska mycket. Ska man ha barn? Ska man inte ha barn? Alltså, barnlös, det är ju egentligen... Det är många som inte har barn som kallar sig barnfria. Det är ett väldigt medvetet val. Så här, nej, jag vill inte leva det här familjelivet. Jag vill inte ha det ansvaret och liksom vara så låst som ett barn innebär. Men jag har inte tagit ett sånt beslut att jag... Så här, nej, barn är inte för mig. Jag har bara inte barn. Det är inte medvetet från mitt håll. Men om jag nu ska skaffa barn så blir det ju ett väldigt medvetet beslut. Eftersom då får jag antagligen göra det själv. Eftersom jag inte hittar någon jag står ut med eller som står ut med mig. Så att då... Men du, nej, precis. Men du fattade ju någon slags beslut tillsammans med eller inför en terapeut som sa så att när jag är 38 år, då måste jag ha bestämt mig. Ja, vi satte för att det var liksom varenda gång jag var där så började jag prata och ska jag ha barn, ska jag inte ha barn. Och bara, samtidigt så här, jag har ett bra liv. Det är inte så att jag går omkring och är olycklig. Jag har det bra. Men de här tankarna surrar liksom hela tiden. Det är aldrig lugn och ro. Jag liksom, varenda människa jag träffar så tänker jag liksom på de valen de har gjort. Och så här, ja, men kolla vem jag är då i jämförelse med dem. Och skulle jag kunna gjort likadant? Och skulle jag kunna träffat den där karn och stått ut med honom för att få barn? Alltså, ja, det bara upptog all min vakna tid. Och då sa hon så här, men du... Tillåt dig själv att tvivla ett tag då, och så sätter du ett bäst före datum. Säg 38 då, för så börjar det väl kanske bli svårare. Inte vet jag. Jag har ju inte gjort några... Så här, jag har inte kollat upp mina ägg. Jag är inte där. Jag är bara... Jag vet inte. Men det är ju en väldigt spännande samhällsfråga. För att, har du funderat på, du beskriver ju krönikan hur omgivningen nu börjar skaffa barn och att du känner dig ensam i det där. Hur mycket beror din barnlängtan på vad alla andra gör? Jättemycket. Extremt mycket. Det är ju inte så att min... Förutom en gång i månaden då, när jag har ägglossning, då skriker min kropp efter barn. Tyvärr gjorde jag misstaget nu att semestra med en 1,5-åring under min ägglossning. Ja. Kom hem i onsdags. Fanns det några karar i närheten? Nej, absolut. Det gör det ju aldrig egentligen. Men den här ungen var ju helt fantastisk. Och jag blev så här, åh gud, jag vill ha honom. Men nej, jag tror inte att det är så mycket fysiskt egentligen, utan att det har att göra med att jag är 37 och att alla andra då typ redan har barn eller är på väg att skaffa. Så här kände jag ju inte när jag var 27 eller 30. Men normen är ju väldigt stark att man ska bilda familj, och om man är kvinna över 35 så är det ju nästan så att folk säger, men varför har du inte bokat en tid på Storkliniken i Danmark redan? Ja. Men om det inte hade varit... Så är det ingen som har sagt till mig faktiskt. Och min mamma är inte så här, åh, ska inte jag få några barnbarn? Ja, hon har ett barnbarn. Hon är liksom glad och nöjd. Hon har aldrig haft sådana krav på mig. Jag är väldigt... Och det här, det låter så... Vi kan se att det är Ines som är här. Vi är väldigt glada att Ines är en kändishund. Vi har läst mycket om henne i dina kröniker och hört på radio och sådär. Ja. Det är min mammas ring också, kan jag få med. Ja. Vart var jag nu då? Ja, men det är ingen som har ställt massa krav på det att du ska producera bebisar. Nej, men det är att jag är väldigt mycket ensam. Och det låter så koketterande att säga det, men jag tillbringar väldigt mycket tid själv. Och den tiden känns lite så här... Det känns lite bortslösat på något sätt. För folk som har valt att inte skaffa barn, de lever oftast andra typer av liv. De är ute och reser mycket och de har gjort andra prioriteringar som de har tid med då, eftersom de inte har barn. Jag är liksom ganska mycket hemma och själv. Och då känns det som att då skulle jag lika gärna kunna ha ett barn. Och ta hand om det och tycka att det är meningsfullt. Det låter ju som att pluslistan barn, ja, den är ett... tyngre än minuslistan just när du sitter här? Ja, rent personligt för mig är det nog så. Men om man tänker på att skaffa barn liksom i det stora perspektivet så vet jag inte.
egentligen. Vad fick du för reaktioner på att du var så väldigt öppenhjärtig i den här texten? Nej, men det var många som hörde av sig. Jag kan inte riktigt... Jag har så svårt att förstå att folk tycker det är en stor grej. Vadå, pratar inte folk om det här? Säger inte, pratar inte, tänker inte folk som har barn? Har inte de tänkt de här tankarna innan de skaffat? Har det bara blivit? Jag har så svårt att förstå att det skulle vara första gången folk hör de tankarna. Ja, det var bara så här mina tankar på det ämnet. Nej, det finns nog ett enormt stigma kring. Jag har ju själv skrivit böcker om barnlöshet. Och ja, hade längta barn. Tid att få till dem. Ja, precis. Och då förstår man ju att det här var ju ingenting som man pratar om. Man ska i princip komma med liksom ett ultraljudsbild innan man berättar liksom att man ska ha barn eller ens har längtat efter barn. Fram tills dess så är man liksom swinging glad singel på något sätt. Jag fattar inte nu. Hur menar du att komma med ultraljudsbild? Jag menar att det ska vara fetta kompli. Liksom. Att det här med att ta vara väldigt öppen med sin längtan och också med att det inte går som man vill eller sin ovilja kanske för någon annan att ha barn. Att det är känsligt att säga. Att man måste liksom ha kommit till ett färdigt beslut innan man börjar prata om okay. det. Ja, okej. Okay. Just det. Men det är det också, om jag skulle skaffa barn själv så måste jag vara så extremt grundad i det beslutet. På ett sätt som inte förväntas av två människor. Om två människor skaffar barn, för de kan ju ändå säga nej men oj, det blev så liksom. Men om jag ska skaffa, och det är därför också det beslutet är så himla svårt att ta, för att det är bara jag själv som kan ta det. Vad är det som du tycker är svårt med ett sånt beslut, att bestämma sig för att bli ensam mamma? Men alltså, jag tänker att jag sätter mig i skiten liksom. Och sen så kommer det finnas andra krav på mig då från omgivningen, eftersom jag ändå har valt att i såna fall då att mitt barn inte skulle ha någon far, och det är tydligen en stor grej att de inte får ha en fadersfigur att se upp till, och att man får stå till svars för det, och att hur egoistisk är jag inte som gör det på egen hand och så här. Ja. Många säger som sitter där med kanske med sina nya bebisar, det här är meningen med livet. Mm. Tror du att barn är meningen med livet? Alltså om man ser det ur ett rent så här, biologiskt perspektiv kanske det är det. Men livet är ju så jävla mycket mer, antar jag. Inte för mig just nu, men... Det är ju inte så många månader kvar tills du fyller 38. Jag vet. Hur tänker du liksom... Jag tror jag skiter i det. Du skiter i att skaffa barn? Ja, men jag tror det. Jag tror inte att jag har kommit till ett sånt beslut. Du skiter i 38-årsgränsen helt enkelt? Ja, eller så kanske jag skiter i att gå omkring och oroa mig för det. Och händer det så händer det. Jag vet inte faktiskt. Jag vet inte. Det här är det svåraste som finns. Jag är ju också... Jag är ju redan glad. Men ganska ensam. Mm. Men varför har det blivit en sån stor fråga, tror du? För mig? Ja. Jo, för att... jag känner mig ensam. Och för att alla andra har. Och för att alla... former av umgänge nu i mitt liksom, närmaste, det är så här, det är umgås med par, och det är jättetrevligt, eller par med barn, och det är också, ja, men det är trevligt, men ja, så åker man hem till sig själv sen och bara, skulle det inte vara någonting mer? Ja, var det väderpresentatören där? Det var vår meteorolog Sofia där som blev fokus för intresse. Men om hon nu ändå bara ska liksom... alltså, hon har varit här i två minuter och bara tycker att hon äger den där studion. Ines! Att ha husdjur är lite ändå som att ha ett barn. Ja, absolut. Som aldrig växer upp. Det är ju, hon kommer ju alltid vara beroende av mig. Men för att knyta ihop den här säcken, tror du att det skulle vara annorlunda om vi hade ett mindre liksom normativt samhälle? Om det var så att folk levde på lite olika sätt? Att man... Ja, alltså så här. Jag bor ju i en stadsdel i Stockholm. Gud, förlåt. Där alla liksom bor ihop och har ungefär två barn. Jag var i Göteborg i höstas och det var liksom på ett helt annat sätt. Jag var i en helt annan... del av Sverige med andra människor, och det var inte alls så självklart liksom att det skulle se ut på det sättet. Och jag kom hem därifrån och kände mig så här fri. Så att det är klart att normerna är, det är allt. Det är allt. Det är de som du får dissekera här fram till 38-årsdagen. Ja, men... och hoppas att jag övervinner dem kanske.
Jag tror att det kanske är många som går i de här funderingarna. Och tack för att du delar med dig, Hanna Hellqvist. Tack och förlåt. Nej, förlåt för vad då? För hunden. Nej, vi älskar djur på det här stället. Ja, bra. Det är ingen fara.